Okej nu allihopa, nu. Nu kör vi. Det här är en Minecraft-video. Så jag har redan börjat med mitt hus lite grann. Så bara som ni vet, jag ska visa mitt ansikte på slutet av videon. Ni kanske kommer känna igen mig. Jo, det kommer ni visst göra. Så om ni tittar på min channel, det här är den tredje videon jag har gjort i mitt liv faktiskt. Så alla andra säger jag på engelska. Alltså, det är bara en video som jag pratar på engelska. Den andra är från ett spel. Jag vet inte varför jag tog ett spel. Jag bara kände så. Vet du vad jag ska göra det idag? Jag ska göra så att det aldrig blir natt. Men jag kommer göra så att det blir natt när jag har fått en säng. Så, nu är det allt idag. Jag vet att ni kommer bara, du var det för monster, men nej, så är det på det faktiskt inte, för jag har det på peaceful, redan det inte är några monster. Jag går på en dörr. Hur är det möjligt? Hur? Och som ni vet, jag kör på Xbox, så därför jag kan inte styra kameran så snabbt. Det kan vara skitsnabbt på Xbox. Och jag vet vad ni tänker, varför måste du ta jord? Jo, för att jag vill det. Okej, så. Allihopa, lyssna här. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Men ni får verkligen kommentera om ni vill. Om jag ska liksom göra det här till en series. Att jag gör fler videos om det här. För då kanske vi till och med hittar diamanter och guld och järnor. Alla hittar igen. Ja. Men på riktigt, en gång hittade jag diamanter och precis när jag minade så hyllade jag ner i lava. Eller hur är det inte alls lyxigt? Men det dåliga är att jag har inget träd. Så jag borde bygga över till en annan ö. Typ till den där ön där, för där finns det träd. Så jag tror vi borde bygga över där. Okej, liksom. Det här blir bra. Nej, skit. Och här blir bra. Jag vet bara i att vi tar det jord, men för jag vill. Det är det enda jag har just nu. Okej, så vi klarade oss hit. Jag har en stenyxa. Åh, Pelpata, så söt! Hej du! Gillar du det här? Gillar du det här? Gillar du äpplen? Nej, okej. Okej, så jag provade precis att tänja en sköldpadda. Jag vet inte ens om man kan göra det. Jo, jag har spelat Minecraft i jättemånga, ända sedan jag fyllde 9 år. Jag fyllde år på 20 september. Och nu är det... Åh, skit. Jaja, inget. Okej, så det är så här att det här är den första Minecraft-videon jag har gjort. Så jag är väldigt nervös just nu. Men det som jag inte är nervös över är att jag gör ju en videos och jag är ju en YouTuber. Och jag har alltid tittat på YouTube och alltid tittat på YouTubers och sett hur coolt de så coola liv de har jämfört med mitt liv. Så jag är inte avundsjuk, nej. Men jag gillar liksom inte att de... Jag har ju redan en YouTube-channel. Det kanske ni redan vet om. På Stine Jurtskull. Jag gillar inte att min mammas namn är min channels namn. Alltså varför måste min morsas namn måste vara min channels namn? Kan ni ens fatta varför? Inte ens jag kan fatta varför. Tänk om jag hade tillräckligt mycket träd och liksom 3 stack. Alltså den här och sen mer träd här. Och så kunde jag liksom göra 57 000. Eller 999999999 kronor. Nej, inte kronor. Så många jag kunde göra av knappar. Tänk hur många. Vad är det där? Jaja. Men... Nu kanske vi ska börja med fokusera mer på att göra grejer. Jag behöver göra pinnar. Yay.
Okej. Okay. Så jag borde verkligen börja gräva lite här. Egentligen vi kan göra. Sandsten, coolt. Jag tror det här, jag vet vad. Nu gör vi en stenpickax. Vi kan gräva lite snabbare. Jag var nog att äta mitt äpple. Jag borde inte äta mitt äpple. Men, vänta, jag behöver göra en skylt. Som det står Dilmas hus på. Ni kanske inte kan se så mycket när jag gör det här. Ja, det kan ni inte, för jag såg precis på kameran. Ja, och ni kunde inte se så mycket. Men i alla fall... Nu ska jag bara skriva Vilmas hus. Hus. Så! Jag skrev stör ej, som betyder stör inte. Okej. Okay. Nej, skit. Så jag tar alla blocks jag har just nu så jag kan bygga mitt hus. Alltså jag gillar liksom svenska Minecraft-youtubers för att de säger liksom några ord på engelska och sen några ord på svenska. Och de låter liksom knäppa. Och jag gillar inte att man liksom säger att de är knäppa bara för att de pratar så. Det är liksom för att de har glömt bort hur man säger ordet på det språket. Så därför säger de på det andra språket bara för att de har glömt bort hur man säger det på det språket. Men bara för det måste man inte reta upp en. Som... I morse retade någon upp mig och sa att du är en youtuber. Och så sa jag ja, så sa de suger. Men vet du, visste ni att man ska inte reta någon bara för sånt trans. Man borde faktiskt vara snäll. Jag borde faktiskt göra en annat ställe och gräva exakt vad med. Jag slösar inte min pickax så jag börjar med att gräva med min. Alltså med min hand. Jag borde inte ha gjort det där. Vad var det? Ja. Men allihopa, nu jag är inte så van med att göra Minecraft-videos. Så jag är inte så säker på allt just nu. Nej, gräver jag inte där som jag står. Eller vad är det där? Inget. Jag bara fantiserade lite. Tror ni självpaddor gillar det här? Om de gör det så kommer jag bara tänja igen. Jag måste hitta en självpadda. Hitta en självpadda. Det här är min nya pool. Jag skämtar inte. Det här är rejält min nya pool. Okej, allihopa. Så det här är min nya pool. Yes. Okej, så
om ni likar till det, om jag får 5 miljoner likes på den här videon, så kommer jag göra en series, alltså när man spelar det här flera gånger och liksom gör fler videos för att se hur man har gjort. För att visa också. Så 5 miljoner likes så fortsätter jag. Hej då!